Jag behöver ett beslut. Formalia. Vi ska kontrollera så att vi har två stycken vittnen. Bra. Du säger som i skolan, jag vill prata med er sen efteråt. Ni vill ingå äktenskap med varandra. Äktenskapet bygger på kärlek och tillit. Genom att ingå äktenskap så lovar ni att respektera och stötta varandra. Som makar är ni två självständiga individer som kan hämta styrka ur er gemenskap. Och eftersom ni förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra så frågar jag. Vill du, Maria, ingå ta denne Franco till din man och älska honom i nöd och lust? Ja. Vill du, Franco, ha denne Sadia till din hustru och älska henne i nöd och lust? Ja. Bruden är utanför paraplyet. Ja. Det var det. Gud. Det är lika. Ja, vi säger det. Det har slutat regna för er som bara fler. Vi går och fäller ner dem. Fake news. Jag förklarar er nu för äkta makar. När ni nu går ut i livet och åter till vardagen så minns den vilja till gemenskap, den kärlek till varandra och den aktning för varandra som ni känt i denna stund och som lett er hit. Och så får jag ju då bli den första och önska er lycka och välgång i ett äktenskap. Och nu, tack så mycket. Nu är det slut att regna såklart! Happy ending! Solen skiner!
Okej, nu är det sol på mig. Ja. Så ni ser mig? Ja. Bra. Vi gör så här. Vi gör en gruppbild här. Och så efteråt så gör vi individuella gruppbilder med familj, okej? Okay? Ja. Och det gör vi i solen här. Ja. Men den är som bakgrund. Ja. Ja. Det blir fint. Nu. Det blir jättefint. Nej, kan vi får nog skynda oss. Vi får skynda igen. Vi får det komma regn. Ja, det blir så det blir. Jag vill gärna här alla är... Ja, hopp, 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 hopp. Bra. Det var! Nej, det här ramlar tre gånger i år. Wow, wow! Vänta. Perfekt! Fan vad snygga ni är. Så ser jag gärna alla händer upp! Alla händer upp! Bra! Nej, det är inte det.
You play with me like a child. Will you stay?
Thank you.
Jesus.